bloggen. Vi har precis haft vårt första barnmöte. Hur gick det, Gabbe, tycker du? Det är bra. Ja, och det är många barn som är och äter korv och grejer. Och Gabbe, du äter också korv kanske? Ja. Kul för dig. Det var väldigt roligt barnmöte. Det var ösigt och dragigt och pepp sådär. En bra första start på den här vårterminen. Och så var superhjältarna där. Undrar vilka de är annars. Och det var också väldigt roligt. Och så dansade vi. Hade en ny dansbyrå. Alma, undrar vart hon är. Där är Alma. Nu ska vi gå till Alma. Ah! Ungarna springer här överallt. Alma. Hej, här är bloggen. Hej. Hur gick du att dansa? Bra, det var jätteroligt. Mm, du var skitgrym. Så det här är Alma, vår nya dansbrud. Yay! Bra. Så, det var en liten hälsning. Nu ska jag finna ett lugn innan ungdomskonserten. Hallå!